Du och jag känner inte varandra. Jag vet, du kom, du är ganska ny där, kom något halvår sedan någonting hon tog över efter Yvonne, tror jag det var, va? Ja. Så du är säkert inte insatt i mitt ärende. Men du har tagit över efter den andra förvaltningschefen har slutat. Vad som var förut? Appelqvist? Eva Appelvej. Ja. Appelvej, ja, precis. Ja, jag förstod det. Så du, jag har faktiskt försökt undvika det och blanda in mer människor då, så att, för att det är så krångliga fall de här grejerna som har hänt då, va? Mm. Nu är det så att när jag har upp ett utredningsärende, jag har ju haft ett ärende som de har utrett, och då valdes att utreda 10 dagar, och det har lämnat till försäkringsbolaget att det var 10 dagar första boendet. Men bara den utredningen visar hur allvarligt det var. Men det var alltså mycket, mycket allvarligare. Jag blev anklagad för incest och herregud vad det höll på efteråt. Och jag har kunnat visa med inspelningar och sånt material att förvaltningen har ljugit då, de här socionomerna då. Det, en del saker har väl skylts på att de har okunskaper och så, kanske inte kan språket och sådana grejer. Men alltså, för min del, de sitter och ljuger ett utredningshem. Det kan aldrig vara en skyddad insats, va? Utredningshem är utredningshem, så kan man naturligtvis skydda ändå, va? Men när en socionom sitter och ljuger om en boende och sen i sitt led då Torbjörn sitter och förvanskar med att till exempel i utredningen skriva att det nämns med andra namn och så, va? Någonstans, jag är människa, va? Och jag känner att jag har hamnat i någon lekstuga här där jag är på lekplatser med både socialnämnder och socionomer som inte ser mig som människa då, va? Men nu är det mitt barn det handlar om, va? Det får vara stopp på den här lekstugan. Ärendet måste utredas. Och jag vet inte, jag pratar med socialnämnd, du vet ju inte hur man ska lösa detta. Jag pratade med Torian och då har jag försökt att begära innan då att vi tar in en socionom då som går igenom med mig det som har hänt då väsentliga då, och så det kommer fram med rätt bild där då, va? Och lyssnar på inspelningar och sånt då. Så ärendet får rättas till, va? För att för mig finns ingenting annat än att ärendet rättas till. Rätt ska vara rätt och fel rättas till. Och inga brott ska mörkas ner. Det är det värsta jag vet. För att kommer det här fortsätta så finns det inte någon lag som kommer hålla mig tillbaka. Och det är så att om det fortsätter och inte blir någon utredning så kommer det heller inte vara så att för mig, är någon skyldig mig pengar så är de alltid skyldig mig pengar. Har någon gjort någonting mot mig så är de alltid, det är ett val till mig om jag vill döma då. Om du, jag vet inte om du har barn och så, jag känner ju inte det, jag har aldrig pratat med det förut, men jag vet inte om du har barn och så. Men om du hade varit med om de här grejerna och jag hade gjort det mot dig eller en förvaltning då, tänk dig in lite hur du skulle agera när penna och papper tar slut. Hur ska man agera då? För att inga lagar har fungerat. Ingen har utrett. Och utredningen ligger alltid endast på socialförvaltningen. De hänvisar till IVO. Men det är ju lite hyckleri för socialförvaltningen. Och speciellt Torbjörn vet ju att det är hon som utreder ändå, va? Hon låtsas och skriver att hon har låtsas prata med, hon säger att hon pratat med IVO om att hon ska göra en anmälan och de säger nej. Alltså det finns inga papper på det utan det är bara prat, va. Men IVO utreder ju inte, för det gör ju alltid socialtjänsten. IVO kan däremot ställa frågor och genom frågor utreda, men utredning gör alltid socialtjänsten. Så alltså det ligger på er förvaltning att utreda detta, och det kan vara så att de brotten jag varit med om, de är riktigt allvarliga. Riktigt när man sitter och förvanskar ärenden och döljer och låter nästan någon bli dömd för brott oskyldigt. Och sen är det mitt barn det inblandat, det är nästan ännu värre. Fängelse är ute för mig, spelar någon roll. Det kommer du lära dig någon dag om det inte heller lättas upp då. Fängelse bryr jag mig inte om. Men nu är mina barn, eller mitt barn inblandat, det blir mycket allvarligare. Vad skulle du själv gjort om du hade bytt plats då? För jag har hållit på sedan 2012 här nu då. Vad skulle du själv gjort om du bytte plats med mig och ditt barn var utsatt och du nonchalerades och ja, papper och penna, det var liksom, det är ju bara idiotförsök, det har bara utsatt dig ännu mer. Så vad hade du gjort själv när du kommer på det, när du vet ditt eget svar, så vet du också vad jag gått igenom och lite såna här saker då, för du kan ju sätta dig in i fallet, och socialnämnden har faktiskt fullmakt att gå igenom ärendet, men där kanske inte du är med, men det bör du ju vara på något sätt då, va? Men vad skulle du gjort till sist själv när man inte har några papper och penna
Och det måste alltså till en utredning för min dotters skadeståndsärende. Det finns inget alternativ. Jag pratar med kommunjuristen nu och säger de att det ska utgå från mitt ärende som jag har klagat så mycket på, lagt ner så mycket tid, som har förstört och tagit bort så mycket tid från min dotter och mig för att jag får kolla på med den här skiten som inte jag har skapat. Och det är samma sak där mamman var också utsatt. Alltså sitter man under hot eller u-hot, jag har ju papper på det. Har man ingen bostad, då ska man få bostad. Och börjar man sättas in i de här lugnerna och ställs in i väggen, då är det allvarligt. Och jag har ju inspelningar på hur den här ena socionomen, hon Lucy då, som jag vet inte om du har träffat henne, men någon tjej som inte kunde svenska så bra då, va? Alltså hon härskade och försökte trycka ner mig hela tiden. Jag kallades litet barn och ja, herregud vad det var. Jag har till och med brev, för jag tog med mig från kommunen. Och så jag frågasatte då sedan efteråt då, va? Så, och det finns klagomål om ställningstagande. Alltså det är tagna beslut om ställningstagande och grejer. Där de har varit oroliga för att jag ska utsätta. Innan detta börjar. Alldeles innan de här grejerna var dra igång. Så finns det beslut. De har haft möte där beslut tas där någon i förvaltningen är rädd att jag ska utsättas. Sen står jag hittar, jag får aldrig ut några utredningar. Jag beställde ut material och till exempel anställning utav den här socionomen då, den ena, den andra skit. För det är den ena där som har två som är riktigt dåre, va? Men det finns inga papper, det finns ingenting i mappen. Alltså jag får bara ut att hon har varit anställd på socialtjänsten. Så någonstans måste det börja utredas. Och jag är ju inte den enda pappan. Jag har pappa som ringde, jag hade en pappa som ringde igår. Alltså han var jätteledsen. Och det sitter de använder mammor och papper emot varandra. Och så får inte, det får inte vara så. Och det var vad jag råkade ut för. Och mitt ärende ska utredas. Det ska utredas nu för min dotters skull. Det finns inga lagar som kan stoppa mig. Jag garanterar det. Jag har varit utsatt alldeles för hårt. Och vad tänker du att jag ska göra? Nej, det måste ju tillsättas en utredning. Nu är du högsta chef där och det är du som tar de besluten. Det är ett beslut du får ta. Nej, det gör inte jag. Utan jag fattar inte beslut om vi ska inleda utredning eller inte. Det är inte mitt beslut. Vem beslutar det? Om du kommer in med en ansökan om någonting så är det ju... Det är socialsekreterarna som, och första socialsekreterarna som tittar på att vi ska inleda en utredning. Ja, men utredning, det är utredning på... Nej, men nu får du lugna ner det, nu får du lugna ner det. Det är en utredning på skadestånd, de här sakerna. Du måste ha missuppfattat nu. Det är utredning på fel. Alltså, det ligger på dig. Utreda fel, du är högst ansvariga, förutom då socialnämnden. Utreda fel i ärenden, det är faktiskt högst du ansvarig för att det kommer igång. Men som du säger, du har ju själv kopplat in Ivo. Men blandat in de här jävla Ivo! Gör inte det jag till. Nu pratar jag med dig. Det är ditt ansvar att utreda. Och jag sa det. Det finns inget. Lugna ner dig. Jag blir så... Lyssna lite på mig nu och säg inte ett jävla ord. Säg inte ett jävla ord. Lyssna istället. Jag lovar dig, lyssna. Lyssna. Då kommer jag ner till dig. Då kommer jag ner till dig. Men ta och lyssna på mig istället och sitta inte och lansja ner bort mig med att hänvisa till någon annan. För jag har gjort, de har gjort det sen 2012 nu. Så gör inte det. Hänvisa inte bort mig. Hänvisa inte bort mig. Hänvisa inte bort mig. Utan lyssna. Men hänvisa inte bort mig. Hänvisa inte bort mig. För att jag kommer ner så kör jag hela processen som jag har gjort utanför socialtjänsten innan. Jag kommer fortsätta hela tiden tills det är löst. Nu är det så. Det ligger på ditt ansvar att förvaltningen fungerar. Är det fel att det här startas processer som utreder de här fel. Fel rättas till. Det ligger bara på dig. Du kan inte hänvisa bort mig till TVO att de ska rätta till fel, va? Du kan inte, för det ligger inte på dem. De ska inte rätta till några fel. Det är ni som ska göra det. Det är bara på er förvaltning det ligger. Och du ligger högst upp där. Och därför har jag undvikit att prata med dig förut. För att det var en annan förvaltningschef som slutade där nu.
Ja, då vill inte jag lägga på detta på det här. Och därför är det viktigt att lyssna på mig nu. Det ligger på dig att se till att utredningar och det här startar upp. Att de här papporna, och det finns mammor också som är utsatta. Jag vet inte ens om de vågar prata med kommunen. Det ringde en pappa med igår. Han är livrädd för att starta upp, men han tycker att han blev så otroligt dåligt behandlad. Och så ska det inte vara. Man ska inte vara rädd för den här socialförvaltningen. Jag är inte rädd. Och jag kommer visa det. Min dotters ärende ska utredas. Nu är det min dotters försäkringsärende och det ska utredas. Jag kommer inte ge mig. Så är det. Och nu vet du det. Och så du har tagit emot dina synpunkter. Ja, och då vill jag ett ärendenummer i socialtjänsten där det öppnas en utredning där ni kan utreda ärendet. Det beslutet fattar inte jag här, men jag har tagit emot dina synpunkter. Du är högst upp, se till att det blir fixat nu, för det finns inget alternativ, va? Du är högst upp. Du kan inte hänvisa bort allting. Gör inte det. Jag kan inte bort allting, men det är inte så att du talar om för mig hur vi men ni kan ju inte sköta era ärende, för då hade ju inte detta hänt. Ni har ju inte kunskapen, ser jag. Alltså, du är högsta ansvarig. Det finns inga som är högre upp mer än socialnämnden. Men du är det, och då ska det funka. Och då ska du öppna sånt här ärende för mig. Se till att det blir utrett. Jag får in mitt material. För ni ska inte nonchalera för att ni... Det står i pappren att ni kan inte för att ni inte har material. Ni får ju material. Jag har ju inspelningar. Då ska ni inte nonchalera bort mig. Och ni ska inte hänvisa bort mig till EVO eller massa andra jävla hycklarmyndigheter. Det är ju ni som är fel. Det är ni som har det ni har fullständigt ansvar för det här rättas till. Ingen annan. Jag ska ha en utredning sen för mig, för att det är så stora skador som ni har på. Alltså, jag kan inte söka läkare, och de tror fan jag är en idiot om jag kommer till läkare och berättar vad som har hänt. Min dotter kan behöva läkarvård någon gång i framtiden. Ni kan slå jättefel med grejerna. Alltså, så allvarligt vart det, och ni bara nonchalerar bort det. Nu var inte du med när jag säger det nu. Nonchalerar inte bort ditt eget ansvar nu som högsta chef. Ta tag i det. Det gör jag aldrig. Jag känner ju inte dig, så det får vi se. Yvonne var ju riktigt bra, men hon orkar ju inte. Så nu är en utav cheferna borta. Kanske det blir lite enklare för dig, va? Men se till att ta tag i de här problemen. För att jag vet att jag kommer inte ge mig. Jag känner en hel del papper också som inte kommer ge sig. Jag vet en del papper som är med. Jag skulle träffa den idag, men jag hinner inte, va? De är på väg in och vill öppna ärende. Vi kommer bara växa hur mer ni håller på och försöka få bort de här grejerna. För att det kommer inte gå bort, för vi är människor. Vi har barn, vi har blivit utsatta. De människor, de papperna som har fått ersättning. De var så nedtryckta utav den här kommunen. Och så ska det inte vara. De ska ha sina rätta ersättningar. De ska inte tryckas ner. De ska få hjälp och stöd när de har varit utsatta. Men istället så trycks de ner och förnekas som människor. De här mänskliga rättigheterna, så får det inte vara då. Och jag accepterar det inte. Nu är det min dotter, och nu ska det ska upp en utredning. Det ska bli rätt. Fel ska rättas till. Det finns ingenting annat. Det finns inte. Och sen... Jag känner inte det, så jag vet inte vad du kan göra. Kan ta tag i. Men du är högst ansvariga. Eller hur? Ja. Ja. Då kör vi på det. Så ser vi till att fixa en utredning här nu. Okej? Okay? Nej, det tänker jag inte säga okej. Lyssna nu! Lyssna nu! Du är högst ansvarig. Du är högst ansvarig. Nu sa jag, nu ser vi till att fixa en utredning. Så nonchalera mig inte mer. Hör jag något mer nonchalant? Utan någon i den förvaltningen, så ska jag sätta den här kommunen på kartan till 1000%. Jag är trött på eran jävla nonchalant och flyttan utav ärenden. Och vad menar du då? Du, ja, det får du väl se. Ni har ju satt mitt liv, ni har förstört mitt liv. Så ta det på allvar. Se till och få tag, eller se till att få en utredning, att det startas, begär det eller vi gör. Begär att titta på material, för att jag kommer inte acceptera att ni nonchalerar mig mer. Jag har gjort det sedan 2012. Och jag har lyft material, Torian har ju lyft och hon förvanskar och grejer. Det är inte okej, va? Se till att fixa det nu. Det finns inget alternativ. Jag säger ingenting mer än så. Nej, jag säger fixa det. Okej, hej då. Hej då.